Vi ska köra pumpa. Förtrollade pumpa. Men det står Gyllenåsarnas dal. Jag kommer dö. Det här ska bli kul. Ska du läsa eller? Ja, det kan jag om du vill. Hej lilla vän! Varje år, ungefär vid den här tiden på hösten, väcks Gyllenåsarnas dal till liv med härliga små pumpagroddar och några större. Inte fullt så härliga pumpor. Det är en väldigt spännande händelse. Men i år är saker och ting lite annorlunda. Portalen till Gyllenåsarnas dal är vilande och därför sover pumporna fortfarande djupt. Om någon skulle återaktivera vår portal, kanske det fortfarande hinner vakna så att vi kan ha en till pumpajakt i år. Ja tack, herr Aja Pumpa. Här har du mina skärvor. mig. Här har du mina skärvor. Jag fuskar dock till dem. Loggat in och ut. Jag kan din nu. Nej då. Ah, ja. Ah, ja. Jag kan redan känna de röra sig på fältet. Vakna små pumpor. Vilka rackartyg väntar oss i år? Jag kanske borde prata med pumpan först innan jag går in i portalen om jag vill göra pumpajakten. Okej. Nu är det vår säsong igen. När en strålande orange måne lyser på himlen blir vissa av oss pumpor besatta eller förtrollade av den pandoriska energin och spänningen som sprider sig i Jorvik. Ja, det är dags för pumpajakten i Gyllenåsarnas dal. Let's go! God, Men tack. ännu mer. Ja. Jag kan se att du är förvirrad, lilla vän. Vad är det som får oss att vakna till liv bara för att gömma oss? Det är känslor och sådana som ni människor överför till oss. I forna tider kallade folk fullmånen under den här årstiden för skördemånen. Och den följde sedan av jaktmånen. Ni har lagt ner så mycket tid och tagit hand om alla våra behov för att se till att årets skörd blir riklig. Åh, sådan glädje och oro. Ni ska snart bli belönade. Ja, men vad är poängen med en jakt om inte själva utmaningen? Och blir det inte belöningen så mycket större när du måste övervinna hindren i din väg? Den här busigheten i oss kanske har med årstiden att göra. Men oroa dig inte, lilla vän. Du kommer att bli belönad när du slutfört jakten. Kanske en av oss följer med dig som följeslagare på dina äventyr. Det avgörs slumpmässigt i en dragning när och om det händer. Oh. Åh! Jag måste andas emellan. Dags igen. Ja. Så, vad säger du lilla vän? Antar du utmaningen att hitta oss? Vi vill förstås att utmaningen ska vara rättvis. Den här portalen bredvid mig tar mig till Gyllenåsarnas dal. Eller dig, inte han. Han Ja, står ju här. typ. Där jakten kommer äga rum. Men portalen fungerar bara om du har varit där tidigare och har åtkomst till den nu. Kliv in i portalen bredvid mig för att lära dig reglerna för vårt lilla spel. Kom tillbaka hit och prata med mig när du är redo att påbörja jakten. Jag är redo, jag Jag är sticker. redo, nu kör Bye vi! bye! Ja, Åh gud, nu blev det rosa. Oh, spännande. Titta, Idris! Jag vill... Idris! Ja, vad Vad är blickar han hela över? pumpas, jaktens förlamning? Jaktersson. Åh Det nej, är nu han har vi som gör Jesper något. igen. Ja, har vi lilla kissemissen på speed? Nu är det speed. Ja, börjar han Säg att lite skrika. hej och hej då. Hej, hej. Nu är det Och filmat, nu får Jesper, vi han lägga det fattar där. ingenting. Så. Han ser helt förvirrad ut, likadan som min kissekatt ser ut. Åh nej, Nej, men... hitta små ögonen! De små poppar! Och så poppar det, och så... Oh. Så Nej, gulliga. tyst på dig Findus. Annars lägger du det där. Så, chop chop. Klick där, så. Nej, så glad liten pump. Oj, och så blir han Och han livrädd bara, där. nej mamma! Och han bara, vad fan? Tack mina ungar. Aj, Jasper, han Just springer det, och han bara, dansar dance, samtidigt. dance, dance, moves, moves, miss moves. Okej, jag ska prata Nej, med du mamma kan pumpa inte nu. göra det, så. Mami. Var är du, mami? Nej, men vi ska prata Nej. med Jesper först. Ja, okej. Fasiken, gubbe. Jag vill bara Gubbjäkel. ta den här. Vänta. Är du Problem på här ens? Jespers Jag kan inte se pumpafält. dig. Nej, vi är ensamma, men jag är här. Okej. Nu börjar man bli besatt av kråkor och korpar. Okej, nu kör jag här och berättar då. Ja. Gode galoppers gast. Mina pumpor är besatta.
Jag var på väg att knäppa några bilder på mina prisade pumpor till marknaden när, hör och häpna, pumporna knäppte tillbaka. Pumporna hoppade runt som små busar. Det är en katastrof. Hailey, Esther, ni måste hjälpa mig att få kontroll på de galna gurkväxterna. Klicka på den besatta pumpan. Hitta och klicka på de tre pumpgrodorna. Ta tillbaka grodorna till den besatta pumpan. Ska jag inte göra något mer? Ska vi trycka på Jasper igen då? Nej. Nej, vi ska trycka på pumpgubben. Så ska han besatt och ska man försöka leta. Det gäller att kolla vart de springer någonstans. Där var en. Ah! Åh, pumpi! Åh gud, nu sitter jag fast i. Och så blir det så här ljus. Nu ska vi se, vad är du? Där är du. Hej, pumpi! Nu ska vi se. Aj. Och så frågan skriker de efter. Nu ska jag bara leta efter de pumpisarna också. Jag brukar alltid försöka kolla efter de två första som springer. Vart de gömmer nu, sig. Nu hittade jag ju inte den. Det är bara de skrattar. Ska jag försöka leta nu efter mina pumpisar? Ja, jag har hittat två. Jag har inte hittat bara en. Oh, men det är en bra början, vet du. Ja, men jag har inte en gjort det här innan. Nej, men det du har väl gjort det, juleväntet? Eller har du inte det? Med bockarna, halmbockarna? Jo, typ. De funkar på samma sätt. Är det tre stycken man ska hitta? Mm, det är tre. Jag försöker hitta min tredje. Men hör du, pumpis? Var är du? Nu har jag tre stycken. Jag har tre stycken. Ska man bli jagad nu av pumpisen, eller? Ja, eller så lägger hon sig och sover. Där har vi en. Här blir det mörkt i alla fall, så den borde ju vara här i närheten. Kan ni... Okej, jag fortsätter då. Ja, det nej, men titta, det är en familj. Det är inte så skrämmande nu när du har samlat ihop dem igen. Va? Vad är det där? Det ser ut som något slags godis. Åh, självskärva. Ja! Jag fick... ge mig! Jag vill ha! Tack, mamma pumpa. Men fick vi en pumpa? Ja, det vet jag inte. Ebba fick väl en pumpa? Tack så mycket för hjälpen med att få kontroll på mitt fält. Men nu när mina prisade pumpa har fått personligheter så kan jag inte sälja dem till att bli mos. Vad ska jag säga till Mr. Hotfush? Åh, jösses, åh, jösses. Åh, då blir det där. Nu ska vi se. Där har vi en pumpis. Pumpajakt har börjat. Okej, nu ser jag dig igen. Vad fan ska ni Jesper? Aj, jag sitter hello, fast. Jag läser på den här skylten bara. Men... Då måste ju Ebba haft den där pumpan i sin väska som tidigare. Och hon säkerligen. Sa ju bara, jag fick ju den. Eller fick hon den när hon har pratat med pumpan vid portalen kanske? Nej, det vet jag inte. Men du vet, sen är inte det så att man letar efter den här besatta pumpan? Tidsbegränsad, begränsad, okej. Men vad då tidsbegränsad? Besatta pumpar på Rymmendal, besatta pumpar. Luriga och det duktiga. Men varför kan man inte kolla på? Vadå på något? Om det är bus på anta utmaningar och bli belönad. Ja, men jag kan inte komma åt den där. Vilken då? Det står liksom bara... Du kommer få se på videon sen. Alltså jag får delta i pumpajakten, sen står det liksom, det är helt lila och sen är det en hel jävla text bara. För mig. Ja, men, ja för det, det är som olika punkter som det står hur att de är besatta och de är på rymmen och de är luriga och duktiga på att gömma sig och sen ska man närma sig försiktigt för att man ska hitta, det är liksom reglerna kring det här spelet. De förklarar lite hur det funkar bara. Jaha, men var ska vi nu då? Ska vi, var ska vi? In till portalen och se om pumpan vill ha något. Ja, just det. Hä, hä, hä. Jag springer igen.
Gud, vilken liten portal det var här. Det var själva Världens stan. minsta typ. Okej, tillbaka. Pumpa! Jag Hör du, vet. Pumpo? Kom hit. Jaho. Herr Pumpo. Herr Pumpa. Jag vet inte om pumpisen vill något sånt. Nej, men han är blå igen. Nej, men han vill leka igen. Ja, det behöver jag väl inte läsa det. Nej, jag behöver vänta ivrigt på det antar jag. Nu får man 15 minuter. 15 minuter nu då. Det gör vi. Dagliga pumpajakt, nu kör vi igen. Nej, kör igen. Let's go. Let's go! Ja, nu är det väl bara, vad är pumpisen? Runt. Det är det man får leta. Den kan vara runt här i Gyllenåsarnas dal. Tror jag, har jag för mig, om jag minns rätt. Gud, då tyckte jag att jag hörde katt och skrika, men han är ju ute. En katt och skrika. Men varför ser jag inte pumpis? Du får leta Där lite runt är här i han! Gyllenåsarnas dal. Vart är han? Jag kommer. Jag vet inte om han är på samma ställe som du är. Eller som Nej, jag det är är. han då Aj. inte. Ja, det var ju ett otur för mig. Då behöver jag leta efter honom. Eller henne. Eller Henne. hen. Lättast. Hopp. Hör du, Alltså. Pumpo. Kom till mig. Ni Jag är vill ju inte leka med er. jätteduktiga på att gömma er direkt. Jag ser ju vart ni springer ibland. De fick en uppgift att gömma sig. Och de är värdelösa på det. Ja, men precis. Man bara. Dåliga pumpor. Alltså jag kan inte hitta min jättepumpa, så att du hittar en jättepumpa och inte jag. Eller att du hittar massa små pumpor dessutom. Ja, Där men alltså det roligaste är att jag hittar ju inte pumpisarna. är de! Jag ser det. Men du hittar alla pumpisar, men jag hittar bara jättepumpan. Nu ska vi se, men jag har lärt mig att man ska titta på vart de springer. Ja, men det Jag gjorde brukar jag. alltid Där titta är på, en ja, pumpa. jag brukar alltid trycka på två stycken. Eller man kan bara hålla koll på typ två stycken. Någorlunda i alla fall. Man kan se vilket håll de springer emot. Där är du. Du är min. Kom nu. Och så var det en som sprang hit. Aj, nu sitter jag fast. Där. Gud vad de, nej, den springer ifrån den jäveln. Kom hit. Kom hit ditt bus, troll. Där är ditt bus, troll. Tack, tack. Nej, du ska med. Fy fan, vad taskig. Åh, goa små pumpor. Ni ska inte bli pumpapaj, det har Jasper lovat mig. Men den är inte här. Nej, den springer inte iväg. Alltså, gud vad gulliga de är. Åh, deras små gula ögon. Hej mamma pumpa. Nu springer hon ifrån mig. Nu ska jag fånga henne. Kom här. Ja, det Gud roligaste vad är hon att jag hoppar har ju här. en pumpa här någonstans. Men det blir Stanna. svart. Men jag, oh, där var du pumpis. Nu ska jag trycka på henne. Jag fick en skärva. Tack pumpa mamma. Ja, nu ska jag Pumpa ju liksom pappa eller bara. pumpa mamma. Nu kommer jag till dig. Ja, nu ska jag försöka. Ja, men vart ska jag göra? Nu är hon ju arg. Vad ska Ja, jag? är hon arg, då ska du bara försöka springa ifrån henne, jag för mig. Och sen så kommer hon bli trött och sen så kan du trycka på henne. Min pumpamamma, hon sprang ifrån mig istället. Hon springer, hon är ifrån dig, då ska du försöka fånga henne. Så. Nu Eller han. sover hon. Sover hon? Ja. Oj. Woop, woop. Men varför får jag inga skärvor för? Ah, jo, du ska få en skärva. Tryck på henne igen. Nej, men hon försvann. Jag fick en skärva. Ja, men alltså det kommer upp en skärva. Men sen försvinner skärvan. Och jag får inte in den i min ryggsäck. Det var så en liten bugg. Jag kanske också fick den buggen. Jag vet inte. Jag vet inte hur många skärvor jag hade innan. Jag hade fem innan och nu skulle jag egentligen haft sex stycken. Okej, men då är jag osäker för jag vet inte om jag fick min heller. Men jag vet att jag fick en över hennes skalle så att säga. Ja, det fick jag Innan hon också. försvann. Ja. Men det finns ju liksom ingen. Meow.
Det finns liksom ingen, liksom när man trycker det händer liksom ingenting och sen försvinner liksom det och så blir det liksom ett E, men det, åh, nu är han grön. Nu är han grön. Nu är han grön. Nu ska vi se, nu ska vi se, nu kör vi. Brum brum. Nu är du grön, lille pumpis. Hej pumpa! Pumpo! Bra jobbat, var det en han sa. Ja, bra jobbat. Så mycket. Men jag vill ju ha den där. Skärva. Ja, där kan man också läsa på skylten. Nej, det vill jag inte. Jag vill ju ha den där, men nej, det fick jag inte. Ja, ja, det var det här. Det var det här. Roligt hade vi. Ja, roligt och lite rörigt. Men ja, det är första gången. Min häst står i din häst. Din häst tittar i min häst. Men glöm inte att gilla, kommentera och prenumerera så blir vi jätteglada. Ha det så bra. Hej då. Åh gud, synkade.